veckor sedan vi såg senast. Är du nöjd med så som arbetet har fortgått? Jag är mycket nöjd. Jag pratade då när vi såg senast om att jag tror att det här samarbetet är större, att summan är större än delarna, och det tycker jag verkligen har visats de senaste två veckorna. Vi har ju haft ett hårt arbete som vi idag då kan sätta punkt för, och det är att ta fram en budget för kommunen för 2016. Det är ganska ovanligt att man gör det på två veckor. Man brukar ha lite längre tid på sig. Men här har jag verkligen imponerats av kompetensen, professionaliteten hos våra tjänstemän i kommunen som har hjälpt oss med detta. Jag har imponerats av mina samarbetspartners som alla har tagit det här på mycket stort allvar. Och vi har idag lyckats presentera då den första budgeten i Sundbyberg på 4 år som faktiskt levererar ett överskott på driften istället för dessa ständiga underskott som vi har tvingats leva med under så många år. De här oansvariga utgiftsökningarna varje år. Vi har pratat lite grann om det förut också. Är det någonting som kommer att vara genomförbart? För att ska man strama åt budgeten så känns det som att kommer invånarna att uppskatta det när ni är nytillträdda, om man säger så? Ja, det är ju viktigt att vi tar den här möjligheten nu när vi tillträder och tittar på hur ser egentligen kommunens ekonomi ut? Vad är det som egentligen ligger bakom de här enorma kostnadsökningarna som har varit? Vad har varit rimliga kostnadsökningar och vad har varit orimliga kostnadsökningar? Och det säger sig självt att en kommun kan inte öka sina utgifter mer och mer för varje år när inte skatteintäkterna ökar i lika stor omfattning. Till slut så bildas ett krokodilgap, och om man inte är aktsam så slår det igen över huvudet på en. Och det är det gapet som vi nu har börjat stänga på ett ansvarsfullt sätt genom att titta på, okej, men hur använder vi våra lokaler i staden? Kan vi bli mer effektiva i hur de används? Det finns ganska mycket pengar på att vara effektiv i sitt lokalutnyttjande. Det är en sån sak. Kan vi jobba mer effektivt i verksamheterna? Kan vi hitta sådana möjligheter? Då är det också en stor vinst där vi faktiskt kan göra mer för de pengar som vi avsätter idag. Det är de två stora förändringar som vi har gjort på 14 dagar som ligger till grund för det positiva resultat som vi nu presenterar. Sen under året så kommer vi fortsätta jobba med, okej, hur ser vi till att vi får ut mesta möjliga effekt för varje skattekrona? Och här finns det ganska många idéer i vår organisation om hur vi kan få verksamheter att jobba bättre ihop, hur vi kan hitta synergieffekter, eliminera dubbelarbeten. Det är ju alltid så i en kommunal eller i en byråkrati att det finns en risk för dubbelarbete. Kan vi minska det, då finns det också stora effektivitetsvinster att hämta där. Men det är ju också den här sparsamheten, inte snålheten utan sparsamheten med skattepengarna som möjliggör just många av de satsningar som vi idag också har aviserat. Det handlar om stora förstärkningar av äldreomsorgen, stora förstärkningar i grundskolan. I vårt arbete med utanförskap har vi också kunnat investera mer pengar, och i kultur- och fritidsverksamheten. Men det är bara möjligt om man faktiskt också har ett överskott. Annars tvingas man hela tiden att dra ner på verksamhet, och det är inte det som är vår idé. Lycka till. Tack. Maria, 2 veckor har gått sedan vi såg senast. Kan du beskriva lite grann vad som har hänt sedan dess? Vad som har hänt efter att vi annonserade ett nytt styre, det är att vi i princip har jobbat igenom en ny budget. Och det är ju normalt ingenting som man gör på 2 veckor, utan det brukar ha en längre process. Så det har ju krävt att vi både internt inom respektive grupp ska ha förankrat de sakerna som har stått i alla budgettexter, och att vi sinsemellan i den här femmannagruppen också har kommit till ett avslut. Så det är väl egentligen det som har hänt. Och det känns som om ni fem är överens och är glada över det ni har kommit fram till? Jag tycker att processen har varit ganska smärtfri faktiskt. Och där varje parti på något sätt ändå har haft en likvärdig röst. Och det, känns det bra? Det känns bra. Och för din egen del, vad är det som du kommer att jobba hårt med framöver för de som inte vet? Fokus kommer väl då att bli, Kristdemokraterna tar över äldreomsorgen igen. Och det är någonting som vi tidigare haft ansvar för, förra mandatperioden. Så att ett år i kultur och fritid har varit fantastiskt roligt.
Men jag är övertygad om att Liberalerna kommer göra ett jättebra jobb där. Så att det är en bra fördelning. Jättebra. Så lycka till med det då. Tack så mycket. Och Johan, vi sitter här och har mötts efter 2 veckor sedan omorganisationen. Hur känner du inför detta? Mycket bra. Det är stor glädje men också ett gediget ansvar. Men samarbetet så här länge har varit mycket effektivt och givande. På 14 dagar tas fram en ny budget. Är det vanligt? Det är lite extra stressigt den här gången. Men vi har arbetat ambitiöst och är helt överens om en stark budget för Sundbergs framtid. Denna fina stad. När det gäller 5 partier så om man ska snacka sådana svåra saker som budgetfrågor och ekonomi. Har det funkat när ni har kommit överens och alla tycker är eniga? Tycker du? Absolut, det har fungerat bra. Men det är klart att det är utmaningar med 5 partier. Men vi har lyckats och haft givande samtal och är helt eniga om denna budget. Bra. Vi har också en övergång från Folkpartiet till Liberalerna. Hur känner du för det? Ja, det känns mycket bra. Det blir en tydlig ideologisk signal. Sen har det varit lite svårt de första dagarna. Jag har sagt fel ett par gånger. Men det känns väldigt bra med Liberalerna. Och för oss som idéparti är det viktigt att kommunicera vår ideologi tydligt. Mm. Och vad är det för Liberalerna kommer att ha som ansvarsområde med tanke på nya budget och så vidare? Och med framöver? Vi har ju självklart ansvar för allt, men vi kommer vara kommunalråd med ordförandeskap i kultur- och fritidsnämnden och arbeta för starkt idrotts- och kulturliv med god dialog med föreningslivet för att stärka Sundberg demokratiskt angående folkhälsa, integration, stadens identitet. Vi i den här budgeten har möjlighet att satsa på spontan idrottsytor och anläggningar. Men även att stötta ekonomiskt utsatta familjer så barn och ungdomar kan få vara med i kultur- och idrottsaktiviteter. Exakt de formerna får vi titta på i samarbete med föreningarna. Men vi fokuserar också mycket på läsning och bildning och att samarbeta mellan kultur- och fritidsnämnden och förskolenämnden och grundskolan och gymnasienämnden för att åter bli en kunskapsstad i Sundbyberg. Jättebra. Det var också ett intressant ämne som var uppe och det var ju det här med att man kanske inte alltid behöver äga och bygga och betala för allting själv utan man kanske kan samarbeta med byggherrar och så vidare. Är det någonting som ni kommer jobba på för att få till fler idrottshallar som en ishall till exempel? Vi kommer ju ta ansvar både som stad men också i samverkan med byggherrar som du säger. Alltså det viktigaste för oss är utbudet av idrottsanläggningar. Sen har vi inga låsningar i samverkan med byggherrar eller att staden tar ansvar helt själva eller så. Så att alla goda krafter som kan bygga Sundberg är välkomna och vi ser positivt på den samverkan. Och det gäller att ha en helhetssyn på stadsbyggnad, idrott, hela staden perspektivet med mera. Mm. Jättebra. Tack så mycket, Johan. Tack så mycket. Och Stefan, hur känns det nu efter 2 veckors diskussioner när jag kommer fram till en budget? Är du nöjd med detta? Jag är jättenöjd. Det känns väldigt, väldigt bra. Mm. Är det så att det ligger alla fått vara delaktiga på ett demokratiskt sätt, tycker du? Det tycker jag absolut. Och vi är fem olika partier, men med väldigt också mycket som förenar oss i olika typer av frågor. Och vi alla fem tar varsitt huvudansvar. Och vi förtroende för varandra. Jag tycker vi tillsammans har kommit fram till någonting väldigt bra. Mm. Vilket område kommer du nu att jobba med? Vi pratade om det för 2 veckor sedan, men är det något särskilt som du själv kommer att göra? Ja, det blir stadsmiljöfrågor och exploateringsfrågor. Och det är en väldigt stor utmaning som jag känner väldigt stor ödmjukhet inför. Men det ska bli kul att jobba både tillsammans med de andra partierna, men också med medborgarna som är berg och med näringsliv och olika fastighetsutvecklare helt enkelt. Mm. Så det ska bli väldigt roligt. Det har varit en av de mest brännande punkterna i sociala medier inte minst och i diskussionsgrupper runt Sundbyberg just det här med att ni vill bromsa ner nybyggandet i Sundbyberg fastän vi växer så snabbt. Hur går det ihop egentligen?
Ja, och det finns ju ingen som är sanning i det. Det är ju bildsättning som förmodligen sker från ett visst håll, jag vill inte nämna vilket, men det finns ingen som helst sådana intentioner i det här styret. Sundbyberg kommer att fortsätta växa väldigt snabbt. Vi kommer lägga väldigt stort fokus på att vi gör det med kvalitet, med delaktighet från våra medborgare, och vi kommer fortsätta växa. Men vi kommer också slå vakt om alla de fina värden som finns i staden. Är det någonting som, nu har det gått ett par veckor sedan vi såg senast och nu går ni ut med den här budgeten. När kommer vi höra ifrån er nästa gång, och kommer det vara någonting ni fokuserar på att kommunicera ut till invånarna? Det kommer nog vara lite mindre, mer specifika saker vi kommer kommunicera ut kontinuerligt. Sen finns jag alltid tillgänglig, både på telefon, på mail, och man kan komma och träffa mig. Så att alla medborgare vill jag välkomna att ta kontakt med politiken, både med mig eller med någon av de andra, om man har synpunkter eller idéer. Tack så. Tack. Semak från Miljöpartiet. Mm. Vi har gått 2 veckor och nu har vi fått se en budget och andra delar. Tycker du att samarbetet har gått bra över era fem partier? Ja, som jag sa när vi hade det här presskonferensen, att ja, vi har kommit överens. Vi är 5 partier med olika åsikter, men under de tiderna som vi har jobbat tillsammans, vi har kommit överens, och det här förslaget är bästa beviset i alla fall att ja, vi kommer att satsa hårt på de senaste åren till valet. Mm. Vilka områden kommer du själv att arbeta med? Ja, jag kommer att ta ansvar för i första näringslivet. Jag jobbade med näringslivet innan valet, men efter valet, som jag sa, man prioriterade inte näringslivet nu. Jag kommer inte överens med de andra partierna att vi kommer att ta ansvar med näringslivet och näringslivskommittén, men det är en koppling också till sociala arbetsmarknadsnämnden också. Som jag sa, vi kommer att jobba med sommarjobb för ungdomar, vuxenutbildning, och ja, vi kommer att utveckla i första näringslivet här i Sundsvall. Jättebra. Hur ser det ut för arbetslösheten i Sundbyberg? Någonting som man kommer att titta på och motarbeta, om man ska säga? Ja, det vi kommer att fokusera på jobbet, det är det viktigaste som vi kommer att göra i första hand, som jag sa, det är ungdomar, men eftersom det kommer en del nya grupper till Sundsvall också, där förriktningen och så vidare, vi måste börja redan jobba. Både med utbildning och vidare till jobb, och ja, det vi kommer att fokusera. För det är en fråga som varit, eftersom det kommer så mycket folk till Sverige överlag och även till Sundbyberg, att man försöker arbeta bättre med att ta hand om deras kompetens. Kompetens, ja. Är det någonting som ni tittar på också? Ja, det jag hoppas i alla fall. Jag kommer att ta med resten av de samarbetspartierna. Vi hade igår en näringslivsmiddag, och det var ett företag som jobbar med en sånt. Att när de kommer till Sverige, det spelar ingen roll, det är som man är här i Sverige. Mm. Man tar deras kompetens, vad har de för utbildning, kompetens, och sen de får lite praktik i en del företag, och sen visar att ja, de kommer att killa. I första hand det var många som visade intresse till exempel inom vård. Mm. Men vi vet att det kommer folk till exempel, de har utbildning både i universitet och gymnasiet. Och det jag hoppas att vi tillsammans kommer att göra det här fokus också. Jättebra. Lycka till. Ja, tack.